Nu ska jag läsa bibelord för dig. Och jag vill tacka er från Slussfors. Alltså ni har förstått det här med evangelisation. Att sprida Guds ord till en kommun som inte är en egen. Hur länge har ni hållit på med det? 7 år. Vi vet vad en sån där annons kostar. Tack för det. Och så finns det en liten sax. Meningen att man ska klippa ut den. Och sätta på kylskåps. Ja. Hur många är som gör det? Jag hoppas det är många. Men att ordet får verka. Och några bibelord från just det här året. Det ska ske att var och en som åkallar hennes namn ska bli frälst. Och ingen annan, hos ingen annan än Jesus finns frälsningen. Inte heller finns det under himlen något annat namn genom vilket vi blir frälsta. Och Jesus säger, sök först Guds rike och hans rättfärdighet så ska ni få allt det andra. Och jag har ju frågat. Det var så tungt att ta med sig kylskåpet. Jag är med alla dagar. Inte tidens slut. Känn ingen oro. Tro på Gud och tro på mig. Om någon hör min röst och öppnar dörren så ska jag gå in till honom. Be och ni ska få. Sök och ni ska finna. Bunta och dörren ska öppnas för dig. Herre, vi tackar dig för dina röster. Tack för allt det goda du har talat om för oss. Och tack för att vi får påminna oss om allt detta. Och ikväll vill vi också ta emot ditt ord. Sångernas budskap. Förkunnelse. Herre, verka ditt verk. I oss och med oss och genom oss. Låt ditt namn bli förhärligat i vår gemenskap. Låt ditt rike tillkomma. Och låt din ande få verka. Tack för att du är med i stegetonen. Du är med i Viljeskogen som ska förkunna ditt ord. Tack för att du ska hålla dina välsignande händer över denna lokal ännu en gång. Dig tillhör äran. Och vi bjuder dig att komma. Din närvaro behöver vi. Ditt tilltal. Herre, vi behöver allt ifrån dig. Och alla bönämnen. All tacksägelse. All ordlös tillbedjan. Vi lämnar det fram inför dig. Be din vilja. I Jesu namn. Amen. Ja, segeltonen. Jag har sagt i några tillfällen, ni är ju självgående. Så jag behövde egentligen hålla någon inledning. Till Viljeskogen har jag en fråga bara. Var det dragspelet? Ja. Hemma. Ska du inte sjunga något? Okej. Varför är det hemma? Ska vi inte sjunga hela himlen? Eller var det sen? Vill du det? Ja, kom då. Men då får ni ju vara stilla och lugna ni andra musikanter. Jag har kommit här. Jag har bättre minnen. Ja, det är så fina. Ja, den är bara en halv ton. Kvarts ton. Vi får höra om gitarren stämmer. Vi var i Norge för en månad sedan. Avslutade några möten där. 7 möten på 3-4 dagar. 29 grader varmt på söndagen den 23. Och nu den 23, då var det 7 plusgrader. Jag hade förlorat 22 grader på en månad. Förlorar jag lika mycket i resten av året så fryser jag ihjäl innan nu. Men i Norge så sjöng de ofta hela himmelen. Då tar vi den. Hela himmelen. Kan du stämma om? Hur går det då? Jag har ju ingen. E. G. Det är en din bas. Svara nu. G-F. Han är rätt bra. Han är duktig.
Hela himmelen är öppen för mig. Inga sorger skall mig tynga.